Hej allihopa och välkomna till ännu en video utav mig, Lucas Sinjo. Som ni kanske vet så spelade jag med ett hel svensk lag den här weekendligen. Till ett snobollen, chippar den och drar till med en dab på honom. När Ibrahimovic sedan prickar in 2-0 och dabbar så blev det en chip och en dab för mycket för Christian Self 97. Du var väl redan inne på den tiden på året där man kanske kör lite temalag och sånt där. Jag känner så här. Kortfattat. Boys, jag har nått 20-0. Jag är i elitdivisionen. Det finns ingenting att göra på det här spelet. Jag känner att vi kan väl lika redan nu börja att spela med lite olika temalag och sånt där. Vi har inte så mycket pengar såklart. Så jag tänker vi kan börja med ett svenskt lag, för jag tror inte att det kommer bli lättare direkt. Och gör den här weekendligen lite intressant. Och jag har ju såklart en legendarisk jävla video här när jag slutade topp 100 en gång på FIFA 17 med ett helt svenskt lag. Men den här gången så kommer jag att försöka få så mycket som det bara går med mina svenskar såklart. Det kommer inte gå så jättebra, misstänker jag. Men jag hade ändå tänkt att presentera det laget i den här videon. Och ni får gärna lämna en like på den här videon eller glömma att subscribe på min kanal för mycket, mycket mer sånt här i framtiden. Och innan vi stänger oss in i den här weekendligen så är det så att jag kommer att ge ut ett flak knocko till den som gissar rätt på hur många vinster jag tar den här weekendligen. Så skriv i kommentarerna under. Ni kan även skriva på min Instagram, eller ja, min Instagram blir bra. Kommentera på min senaste post eller någonting på hur många vinster jag kommer ta med det här laget. Så att gå in och skriv det någonstans och så har ni chans att vinna ett flak knocko. Fantastiskt ju. Jag ska också säga det att jag kommer streama allting under hela fredagen dagtid. Så att se till att vara inne på min Twitch, Dansbandsfredag. Finns här i beskrivningen för att kunna följa hela streamen när vi kör med ett svenskt lag. Då hoppar vi in. Jag vill börja med att säga att det är rätt svårt att bygga ett svenskt lag eftersom att alla saknar lite olika positioner. Det var mycket, mycket enklare förr i tiden när man kunde byta position på spelare och så vidare. Men det jag bestämt mig för är en fembackslinje. Det är ingen snack om den saken. Det behöver vi att spela. Och vi har lite så här nya kort och sånt här som jag ska börja lira med. Men vi kan börja med vår centrala mittback som inte är någon skräll överhuvudtaget, utan det är ju Victor Nilsson Lindelöf som är en... Ja, han har fått en riktig downgrade till året faktiskt. Medium, första week foot. Men han har ju en pace downgrade. Men han blir lengthy med en anchor på, vilket kommer göra honom helt okej. Han får funka i mitten helt enkelt. Vi behöver någon som ändå kan tacklas för att vara lite pace bredvid honom. Men det är ändå en spelare som är OK med bollen liksom, men rätt trög för det mesta. En till haveri till backlinjen då. Bredvid honom så har vi succélyraren som numera spelar i Serie A, och det är Isak Hien som har ett riktigt, riktigt fint kort. Vi slänger in honom här till höger. Han har medium, och även han är ju en jävla beast där bak. 89 styrka. Han saknar lite agility, men han är snabb och han är stor, så att det är det som är viktigt. Och det här är ju en AIK-are ute i fingerspetsarna, Isak Hien. Så att det, ja, det blir kul att lira med honom där i backlinjen bredvid Victor Nilsson Lindelöf. Och bredvid honom så har vi väl lite av en doldis, i alla fall i Sverige. Jag visste ju för fan knappt vem det här var, men det är ju Kalle Starfelt, va? Vilken lirare. På vänster mittbacken, han spelar i Celtic. Ingen aning om hur det går där borta, men han är stor som ett hus, även han medium. Hyfsad pace, hyfsad agility, hyfsade tacklingar. All round helt okej bara helt enkelt. Så att han får kliva in där. I övrigt så vet jag inte så jäkla mycket om honom. Men det blir intressant att slänga in honom där i backlinjen. Så det här är väl kanske den svagaste backlinjen någon någonsin har ställt upp med i en weekendlig. Sen har vi faktiskt en spelare som är en av mina favoriter faktiskt IRL, och det är faktiskt Johan Larsson. Alltså jag tycker att han är riktigt jävla bra IRL alltså, på kanten. Han kommer att få spela höger wingback, och han spelar i Elfsborg IRL då, men jag tycker att han är riktigt, riktigt bra. Han har bra agility, han är bra både offensivt och defensivt. Hyfsad pace på honom också. Så han får spela på höger wingbacken här, där vill jag få göra en hel del byten också. Vi kommer ha en ganska stark bänk eftersom att så här, ja, ni kommer se varför. Men starta får han i alla fall göra, och göra sina 45 minuter. Det är möjligt att vi kommer förändra någonting. Så fort man börjar spela med laget så känner man såhär, nej helvete, det här kommer inte gå. Sen har vi ju doldisen här ute då, som ingen någonsin har hört talas om. Och det är ju Guddan va, Gudmundsson. Alltså Gabriel Gudmundsson, vilken spelare alltså. Kan vara bäst i hela ligan. Efter Mbappé då såklart, så har vi Gudmundsson. Bra pace, high low, han får springa där på kanten. LVB, LM på honom. Spelar i Lille då, ingen aning om han är i IRL. Och ganska dålig stämning säger jag. Han får ju få upp flåset lite. Vad är det som händer? Gå till gymmet. Om du tittar på det här, Gabbe.
gå till gym. Vad är det som händer? Oavsett vad, han får starta på vänsterbacken i det här laget. Och det kommer bli riktigt, riktigt nice. Sen har vi ju, ja men den hypade liran får jag ändå säga. Jens! Alltså Jens, det är en riktig football manager legendar för mig faktiskt. Alltså han är ju rätt hypad. Heter han inte Jens? Vad fan heter han då? Jens Lys. Så får man heta, men han heter Jens i alla fall. In på mittfältet, stor som ett hus, även han. Medium high, riktigt, riktigt bra CDM, bra agility, bra styrka och så vidare. Han får spela på mittfältet, vilken lirare. Sen bredvid honom så har vi ju spelaren som jag också gillar rätt mycket i IRL faktiskt. Det är ju Mattias Svanberg. 76 rated, ganska bra pace på honom även på mittfältet här. Medium. Han är ju dessvärre inte från... Vi skiter i det. Han spelar Wolf. Och han har pace och han har agility. Han har bra tacklingar och allting. Han får spela på mitten. Jajamän. Sen har vi ju den finaste utav dem alla i det här laget. Och det är ju såklart det nya Sebastian Larsson-kortet. När jag såg att det här kortet kom ut, då tänkte jag, den här grabben, han måste in. Vi måste spela med ett svenskt lag. Medium high, right foot, 92 stämnas. Kolla statsen på den här grabben. Silverkort alltså. Man ska kunna spela som Cam on the game. Kolla alltså. Det är alltså 99 i free kick accuracy. Och bra tacklingar, bra defensive awareness, bra aggression. Det här är en riktig lirare faktiskt. Ledarskap, teamplayer, outside footshot. Där har vi den. Trivellas, akta er. Jag spelar på högerytten också om någon anledning. Och sen så har vi ju de på topp då som kanske inte är någon skräll överhuvudtaget. Och det är, vi kan ju börja med Henrik Larsson. Vi kör Baby för att Baby är bättre än hans mid. Ingen fantastisk spelare på något sätt såklart. High medium, 3-star, 4-star. Bra finishing, bra pace, bra agility. Alltså en helt okej spelare. Det är inget fel på honom. Bra finesse shot och sånt där. Så det blir intressant att ha honom på topp där. Han kanske startar lite i stämmen även med medium, eller midden eller någonting, jag vet inte. Och vi glömde ju fan målvakt. Det är ju såklart att Robin Olsen kliver in i mål. Det fattar väl ni också. Han är en riktig lirare om ni frågar mig. Alltså, jag har sett Robin Olsen stå och klacka bollar på en hel träning. Alltså, han, alltså det är ju Nacka Skoglund, vad heter det, reincarnate, vad säger man, återuppstått. Och bredvid honom på topp såklart så har vi ju Tompa som kanske är lagets näst bästa spelare efter Sebastian Larsson då. Tompa Brolinskin. Och tänker ni att vänta på att han får ett VM-kort, det blir inget. Om det är så att han kommer, nej vi ska ju spela klart innan de här korten kommer. Men han får spela på topp i alla fall, hyfsat billig, får spela hela matcherna, hi, han ska göra en jävla med The Badger. Så här har vi laget och sen har vi en bänk då där vi har typ Ljungberg, vi har, vad har vi där, liksom Kulusevski, Emil Forsberg. Sådana typer av spelare som kommer att få komma in, kanske Kulusevski på mitten, Ljungberg, och, Ljungberg på en wingback kanske, jag vet inte. Men jag lovar, det är svårare än man tror att ha det ultimata svenska laget på det här spelet. Försök bara 9-footbin och bygga bättre svensk lag än det här. Vi behöver spela med en 5-backslinje också för annars kommer det alldeles för svårt. Så det här laget då som ska gå mot 20 segrar i Weekend League i helgen. Om ni gillar den här videon, glöm inte att ge den en like och att subscribe min kanal för mycket, mycket mer sånt här till framtiden. Jag ser jättemycket fram emot här. Kommentera även hur många vinster ni tror att jag kommer ta med det här laget. Jag gissar på att det är 14 vinster. Jag tycker 14 är bra. Det är ett schysst alltså. Vi hörs, ha det så bra. Ciao!